Fy fan vad du ser ut. Hon? Nej, hörni, inte igen. Kom nu. Åh, vad glad jag är att det inte är våran hund som är så dyngsur. Hanni, du ska lära Sam att bada likadant. Ja, men det gjorde hon ju där. Ja, en genomsur, två torra. Vänta bara, vi ska tillbaka också. Ajå, bussen. Bus.